Dallas between the same ocean. Ett litet land på jorden, och motorvägens brus hörs bara svag. Himlen är så ljus kväll, den nästan doftar hägg. Ett jetplan drar ett streck över vårt tak. Känn ett stråk av lycka just när det drar förbi. För livet är en dans på knivens ägg. Mörkret sköljer in som en dyning ifrån natten. I fjärran flammar stadens vilda ljus. Jag sjunger mina sagor för er, mina barn, medan änglar kör moped runt vårt hus. Sagan om det godas kamp mot ondskan, den är evig. För livet är dans på knivens ägg.